Välkomna ska ni vara till veckans avsnitt av Blåljus Östergötland. Vi är på plats här i Hageby i Norrköping. För natten till onsdag så utbröt det här en kraftig brand. Och det här flerfamiljshuset bakom mig fick evakueras. Flera av de boende fick tillbringa natten på Hagebyskolan här i området. Det är fortfarande okänt varför den här branden startade, men polisen hoppas kunna ta reda på det genom sin tekniska undersökning som fortsätter imorgon. Polis och räddningstjänst fick larmet vid 8:45 på onsdagskvällen om att en kraftig brand brutit ut i ett flerfamiljshus på Plåtslagargatan. Tack vare en betongplatta som ligger mellan vinden och resten av huset kunde räddningstjänsten låta vinden brinna av. Alternativet hade varit att försöka släcka branden och då riskera att vatten skadar lägenheterna under. Polisens kriminaltekniker har nu gjort en initial undersökning som visade att ingen av lägenheterna på översta planet har drabbats av brand eller vattenskador. Ingen person blev heller allvarligt skadad till följd av branden, men utredningen av brandorsaken går nu vidare. Det kan vara mordbrand, det kan också vara allmänfarlig vårdslöshet, att någon har slarvat med eld. Det kan också finnas en naturlig förklaring. Kort sagt, brandorsaken är helt okänd i nuläget. Nu går vi vidare med den tekniska undersökningen, men också med förhör med boende i huset och i området. Vi har ännu inte fått några svar på att det skulle finnas några misstankar mot några personer. Vi har inte fått några indikationer på att det har varit aktiviteter på vinden eller så. Nu vet jag att ni tar till hundar i den fortsatta undersökningen. Varför då? Det är så att en brandhärdshund kan identifiera brandfarliga vätskor om det finns det. Och då skulle det ju kunna vara till stor hjälp om hunden kan markera att det finns sådana. Då skulle vi kunna få svar på frågan om det har använts något sånt. Det finns inga misstankar om att det har gjorts det, men vi tar till de resurser vi har och det kan vara värt att prova. Den 7 november så slår 4 gärningsmän till mot Skäggetorps köpcentrum här i Linköping. 2 butiker drabbas av det här inbrottet, varav en är en guldbutik. Lyckligtvis så har den här butiken en övervakningskamera och de här tjuvarna fastnar på filmen och den ska vi visa för er nu. Det kom ett larm till polisen strax innan 4, natten till torsdag den 7 november. På övervakningsfilmen så ser man hur 4 gärningsmän kommer in i köpcentret mitt i natten. 2 av dem slår sönder entrédörren till Skäggetorps guld med någon form av tillhygge. Där inne i lokalen så sliter man åt sig diverse föremål och det är smycken det handlar om, främst silversmycken. Man stoppar ner det här i någon form av mörkare plastsäck, så som vi bedömer det. Hela händelseförloppet är över på ungefär 1 minut och gärningsmännen tar sig ut samma väg som de kommer in. Ungefär samtidigt som allt det här sker så drabbas butiken intill vinnarstället av ett inbrott och då tar sig 2 gärningsmän in i butiken genom att kasta in en större reklamskylt, en så kallad gatupratare, genom entréfönstret. Där inne tillgriper man tobak, det är frimärken, växelkassa. Värdet på det är ungefär 30 000 kronor. Vi tror att gärningsmännen har tagit sig in genom den här glasrutan som vi ser är trasig här precis bakom oss. Den var vid det här tillfället tillfälligt lagad, för det hade tidigare varit ett inbrott där. Vi tror att man tar sig upp via rulltrapporna upp till plan 2 direkt in till butikerna. Och sen när man är färdig så tar man sig ut samma väg ner för rulltrapporna och ut genom det här trasiga fönstret. Och därför är vi ju intresserade av iakttagelser vid just den här tidpunkten. Skäggetorp köpcentrum under garaget men också omkring här.
alltså natten till torsdag den 7 november vid fyrahugget. Men vi är också väldigt intresserade av att veta om det är någon som har blivit erbjuden att köpa silverföremål, silversmycken framförallt. Eftersom det tillgreps smycken till ett värde av ungefär 45 000 kronor från just det här stället då i centrumet. Har man blivit kontaktad av någon som vill sälja tobaksvaror så är vi också intresserade av att ta del av de tipsen. Men det är ju också så här att vi på polisen har fått tips om att det ska vara lokala förbrytare, vad man ska kalla det, människor från närområdet som ska ha begått det här brottet. Och det är ju än mer intressant om man känner igen någon på filmen. Och vet man någonting så tipsar man i vanlig ordning polisen på telefonnummer 114 14 eller går in på polisens hemsida polisen.se och skickar sitt tips där till oss. Och har du tips om de här männen eller känner igen någon på den här övervakningsfilmen, tveka inte att höra av dig till polisen på 114 14 som vanligt. Nu ska vi gå vidare i programmet. Vi ska prata adventstider. Det närmar sig ju nu. Redan på söndag är det dags för första advent och då är det många som tänder ljus hemma i hushållen. Nu ska räddningstjänsten ge lite tips hur man undviker en eldsvåda. Man kan säga att den kalla och mörka årstiden innebär att man tänder mer ljus och tänder gärna eld i braskaminen. Och de här i kombination då leder till att vi har lite fler bränder den här mörka och kalla årstiden. Det är viktigt att ha en fungerande brandvarnare och vara försiktig med levande ljus och elda rätt i sin braskamin. Om nu den här olyckan skulle vara framme och adventsljusstaken står i fullan lågor, vad gör man? Ja, har man en fungerande brandvarnare så har man ju fått kunskap om och fått veta att det brinner rätt tidigt, så då kan man faktiskt släcka den ganska enkelt genom att lägga på någon brandfilt eller släcka med en släckare eller på ett vatten. Så att en fungerande brandvarnare vill jag ändå påstå är den avgörande skillnaden som styr hur pass allvarlig skadan kommer bli. Då är blåljus slut för den här veckan. Gå gärna in och gilla oss på vår Facebook-sida och sen kan du kolla in vår YouTube-sida där du kan se äldre avsnitt av programmet igen. Vi är tillbaka som vanligt nästa vecka. Missa oss inte då. Elda säkert nu på första advent. Hej då!